varmrätten. Potatisen, den har varit inne på 185 grader i 4 minuter så att den har kommit upp i värme igen. Nu har jag precis kört in köttet. Det ska stå där ungefär 3 minuter för att få upp värmen bara. Inte längre, för då blir köttet fult i färgen och det vill vi inte. Under tiden som det händer så tar jag tomatsalladen. Lägger upp den på tallriken. Sådär. Kan den stå där så länge och ljumna till sig lite. Så att det inte är helt iskall tomatsallad. Det är bra. Det är gott om den är lite ljumna så. När köttet har varit inne i 2-3 minuter. Man känner så här att det har fått lite värme. Då tar jag ramslöksmöret. Lägger det på köttet. Och sen kör jag in det i ugnen igen. Och nu vill jag bara att smöret ska smälta lite grann. Och det tar kanske max 30 sekunder. Ser redan nu att det börjar smälta här. Det ska inte smälta helt. Jag vill fortfarande att det ska vara en klick smör så. Nu ser du smälter ner där. Då tar jag ut det direkt. Och så nu bara att lägga upp. Köttet där. Potatisen kan man kanske lägga i en skål vid sidan av. Så. Här har vi då rosa stekt kronhjort med ramslökssmör, tomatsallad och rostad färsk potatis. Låter väl smaka. Mm.